Skriv som ett tal utan 10 potens 21 och 33 för matte 2a. Men matte 2b, c, matte 2b och matte 2b, c, vux 24.05. Utan potensform. Så om det är positiv exponent, det är jättestort tal eller stort tal. Negativ exponent, det är liten tal. Litet tal. Okej? Så. Kan vi börja med det. 4. Och sen vi skulle flytta kommatecken 5 gånger. 1, 2, 3, 4, 5. Sen sätter vi nollan. 2, 3, 4. Så får vi 5 med 4 nollor. 450 000. Och det är 5 är 100 000. Så det är lagom. Det är förväntat att vi skulle ha 400. Därför att 10 upphöjt till 5 är 100 000. B. Har vi negativ. Det betyder att den här flyttar vi till vänster istället. 4 steg. Så 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Så har vi negativ 0,000. 35. 1, 2, 3, 4. Ja. Och sen C. Nej. C ska vi börja nu. Och det är stort tal igen. Så har vi två stycken där redan. Så har vi 7 nollor. Så 8, 0, 5. Och sen 7 nollor då. Därför att vi har använt två gånger där redan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vad blir det? 2. 8 miljarder stora tal. D, ett litet tal. Så har vi 7 med 6 nollor före 2, 3, 4, 5, 6, 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej, det blir fel. Aj, det blir stor. Okej, D måste vara 0, här är den nu, vi har använt 5 nollor, 1, 2, 3, 4, 5 nollor före, okej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, okej, det var det.